Fyringen. Sydost 2-4 sekundmeter. Mamma, älskar du fortfarande havet? Älskar du fortfarande segla? Älskar du fortfarande pappa? Jag har så många frågor. När kommer du hem och svarar? Vill du gå ut? Konrad! Konrad! Vem lägger dem där? Monica. Varför gör hon det? För att hon är knäpp. Är du sur på mig? Nej. Varför svarar du inte på sms? Åkte de idag eller? Snacka om dåligt samvete. 1000 spänn. Hela världens ruppen. Eller i alla fall hela Mollysund. Färjan går om kvart. Ta med dig Emily. Hon kan inte. Men, du kunde ju åkt allihopa. Vet, hon är faktiskt helt okej. Hon är det. Ja, men vad bra. För dig då. Eftersom ni är så mycket med det. Man kan vara tre. Har din pappa sagt det? Vet du? Låt samma festa. Ja, men säg! Hallå, säg då! Ja, hej. Det är jag. Nej, men jag kan inte ringa någon annan tid. Nej, men Sara... Sara? Ja, hon heter Sara. Ja, nej, jag får inte ut någonting av henne. Det går inget bra alls. Nej, men det är inte så jävla lätt. Det vet väl jag med. Konrad! Konrad! Konrad, kom hit då! Konrad! Dumma hund. Akta dig. Hör du det? Du måste akta dig. Hej. Sara, vad är det som har hänt? Vad är det? Va? Lilla hjärtat.
Ni får ursäkta mig, men jag tycker att han är skitläskig. Jag vet inte. Det är typ 20 år sedan. Ja, vad gjorde han då? Ja, det var snack om att han hade slagit ihjäl en kille som hade sålt jultidningar. Det var lite bråk om det på torget, men ingenting hände. Han åkte aldrig dit. Det behöver ju inte betyda något. Sa han något? Ja, han sa att du skulle akta mig. Ring polisen. Va? Nej. Ja, sådana som han kan inte gå omkring hur som helst. Vadå sådana som han? Ja, vad händer nästa gång? Ring. Ja, jag tänker på dig. Ja, jag tänker på Sara. Det är jag, okej? Okay? Vadå jag? Ja, Sara har lite svårt att skilja på sant och falskt. Ja, men du grät ju. Nej, det gjorde jag inte. Jag såg ju det. Hon var ju helt förstörd. Mm, hon är en riktig liten teaterapa. Du, det är helt okej att du skojar med mig ibland. Men snälla, Anna tror ju på vad du säger. Hon tror ju du menar allvar. Okej, förlåt. Ja, är det någon som har sett kulturdelen? Ja, jag la den borta vid soffan i vardagsrummet. Här är det. Världens finaste. Mm. Vad har du här då? Mm. Ifall jag håller koll på din pojkvän själv, eller? Ja, hej, det är jag. Jag är din vän när du hör det här. Kasse! Jag hörde inte. Är det jag? Hej. Hej. Ja, ska du med in? Nej, tack. Jag kan ta. Dricker du kaffe? Ja. Har du mjölk? Fast det är ju redan mjölk i. Jaha. Gott. Ja. Det finns läsk annars som du vill ha. Nej, tack. Ja, du, jag måste svala själv. Varför det? Nästan. Åk ut till Svalskär och leta efter svaret. Vad är det för svar? Men vem har skrivit det här? Jag vet ju inte. Får se. Ja, jag tänkte i alla fall fråga ifall du har lust att hänga med. Typ. Vill du ut till Svalskär? Men vi skulle spela rockband. Ah, just det.
Vill du vara med? Vad gör du? Oj, vad rädd jag blev. Nej, men jag håller på att leta efter nycklarna till förrådet. Vet du vad de är? Typiskt. Tack. Du, Sara. Jag vet att du tycker illa om mig. Men jag har ett råd. Sluta med det. Vadå, för pappa skulle det? Nej. För din. Åh, vet du vad? Jag har fått Gaston att ta ledigt idag. Vi tänkte åka ut till Karlstens fästning och så tänkte vi käka en bit också. Du kanske vill följa med? Det vore jättemysigt. Nej, tyvärr. Jag måste klippa naglarna. Ja, men vi blir sena bara så du vet. Ja. Okej. Okay. Puss. Hej. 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 Ska du åka nu? Har du någon som ska följa med eller? Nej, det är ändå lika bra att ensam. Okej. Det tror jag också. Mm. Kom. Okej, hej då. Ska vi sätta oss här? Kan jag sitta där? Ja. Är jag tung? Nej då. Du tycker jag är tung? Nej, du väger ingenting. Vad är det? Jag måste nog gå. Men vi skulle vara hela dagen. Men det går inte. Jag har glömt en grej. Jag skulle hellre dö än åka ut till Svalbard ensam. Ja, det var därför jag tänkte. Ja, du behöver inte oroa dig. Hon klarar allt. Klarar till och med att vara otrevlig. Alla älskar henne i alla fall. Jag menar, titta på dig till exempel. Hon är helt dum mot dig och du bara, men vänta Sara. Så är det inte. Nej, just det. Och du... Heter inte är du? Nej, men Irma eller du. Det är inte så himla lätt att behöva jämföra sig med henne hela tiden. Varför gör du det då? Ja, varför gör jag det tror du? Hallå? Är du dum eller?
Kan vi inte göra någonting annat? Vi badar liksom hela tiden. Vad vill du göra då? Ja, men typ åka till Marstrand eller något. Åh nej. Hej älskling! Vad dåliga älsklingspisen! Hej! Ja? Typ vad jag saknar dig. Mm, jag saknar dig. Tjena! Tjena. Alain, Alain. Klasser. Pappa. Välkommen. Tack. Kom, ska vi... Är ni hungriga? Ja, lite. Bra, då snog vi ihop något lätt. Någonting glatt, någonting enkelt, va? Mm, skål. När du frågade om jag var hungrig så trodde jag du menade en macka eller något. Sådär, lite gott ska ni väl ha, va? Det räcker nu. Okej, bra. Mer cider, mer räkor finns i kylen och jag finns här borta om benet. Ha det bra, va? Du är med. Hej. Det ser gott ut. Det är jag. Det är inte sur nu, men
Jag är på Svaleskär utan bensin. Och du måste komma och hämta mig. Ring när du hör det här. Sisters of Mercy på Mud Club, det är det bästa. Och sen Oasis på... Hultsfred. Ja, just det. Och Sonic Youth förstås på Roskilde, 86 eller 87. Det var grymt alltså. Mm. Du då, har du sett något? Ja, jag och mamma var på Kent förra sommaren. Oh, men de är bra, du. Ja. Vet du vad, kul att du kom och slå en pling bara så kan vi ta en sväng med brädan eller något. Ja, visst. Va? Ha det gott då. Ses. Ja. Ses sen. Förlåt. Jag tycker han är rolig. Och maten var grym. Gåsätigt. Ja, men han. Jag menar, vem bryr sig vilken dum reklam han har gjort? Vilka band han har sett? Ja, men min mamma ställer om min telefon så att den säger mamma älskar sin lilla gossegris när hon ringer. Du skojar. Nej, kolla. Mamma älskar sin lilla gussiga dig. Ja, men jag måste gå. Så de inte tror att havsrun har tagit mig. Men usch, det är inte så. Ja, men tack för maten i alla fall. Ja, tacka pappa. Okej. Hej då. Vänta. Hej då. Hej då. Har du hånglat? Va? Va? Du har hånglat? Nej, det har jag inte. Om jag har det så tänker jag verkligen inte tala om det för dig. Grattis, brorsan! Lägg av! Hur var det då? Det var bra. Väldigt bra. Hä? Första kyssen? Det är ju stort. Det är riktigt stort. Alltså. Speciellt för er. Ni har ju varit kära i andra sen typ... alltid. Men jag tycker om Sara alltså. Så otroligt skön tjej. Men ni passar perfekt ihop. Jag tänkte bara se hur det har gått. För du är väl hemma nu. Men ring så fort du hör detta.